blogg. Kan du inte tala om det där? Nej, den började nu. Hej! What the fuck? Jag måste sluta garva. Hej hej! Hej blogg! Hej bloggen! Okej bloggen, kom inte. Okej. Va? Okej. Mm. Mitt läppstift. Varför då? Mm. Vad är det? Nej, kan du lägga av? Jag öppnar fönstret om jag vill öppna fönstret. Mamma, det räcker. Men... Ja. Oj, i alla fall. Jag spelar fortfarande in bloggen. Hej bloggen. Hur mår du? Vi tycker jag tycker vi om den. Fan, det blir kul.